change them. Liten jag känner mig i det här. Vad stor menar jag. Våning 3. Coolt. Vad gjorde du? Jag bara satte handen mot i så här fotoceller som du såg. Jaha, det är fotoceller. Ja, någonstans. Nej, det kanske inte alls är, för jag gjorde ingenting. Kanske har problem med den här våningen. Skickar upp de små fingrarna.